Tjena! Då ska vi prova DayZ standalone-versionen. Och precis som alla andra spel så börjar vi göra karaktären. We pick JC! Känns som röd, kommer synas så jävla lätt alltså. Stökare! Internet då. Se om vi kan välja en server. Ta den av bäst ping då. Men någon jävla anledning så laggar det. Men grafiken är inte, alltså det är inte någon jättestor skillnad på den. Men det kan bli det i och med att det är tidig alfa liksom, så det kan ju bli betydelsen. Running through the water! Röd busk. Ta bort det fisset. Där är en stad framme. Let's go there. När det är tid i alfa så kan du göra jävligt buggigt också. Så att köper man spelet så får man ju tänka att det var 25% färdigt liksom. Säkert glömt det här gamla skjulet. Så woodstick. Fan, det är jävla skit alltså. Can I take those panties? Well, hello there. Die, bitch. Gråter blod. Fuck this shit. Va? Give me that one.
Det finns här ett skit i den här jävla staden liksom. Nej, något de måste göra på är ju movementen, alltså den är ju så jävla hackig. Är det en zombie? Hello! Stanna nere! Die, bitch! Haha! What? Ah! Ah, the fuck! Damn you, zombie fucker! Alltså vad fan i... Got it down.